Det var fredagen den 8 juni. Det var på Giuseppe Meazza-stadion i Milano som den stora italienska VM-festen skulle börja. Där satt vi på läktarna, 85 000 och miljoner tv-tittare jorden runt och väntade på invigningsorden från FIFA-presidenten Avalanche och Italiens statspresident. Men inget kom. Det visade sig efteråt att den ene väntade på den andra och tvärtom, och så hände ingenting. Till slut steg i alla fall invigningsballongen mot luften, den första matchen kunde sätta igång. VMs första match, där alltid de regerande världsmästarna, den här gången Argentina, uppträdde. Motståndare var Kamerun, den afrikanska nationen som var obesegrad i VM-sammanhang. Nkono plockar ner.